oss i Stockholm på Norrmälarstrand närmare bestämt. Och det gör vi därför att vi från SLU i Uppsala gör ett par filmer som handlar om olika platser. Och det gör vi bland annat därför att vi har både en landskapsingenjörsutbildning och en landskapsarkitektutbildning numera på Ultuna. Och nu står vi här i Norrmälarstrand med en landskapsarkitekt. Ja, vem är du och vad gör vi här? Jag heter Fredrik Ekroth och jag är då som sagt landskapsarkitekt och jag jobbar på parkmiljöavdelningen för Norra Innerstan. Och det är en avdelning då som har hand om parkmark, investeringar och skötsel på Norrmalm, Kungsholmen och Östermalm. Och nu är det då i Kungsholmen som är aktuellt idag. Ja. Ja, och vi är ju på Norrmälarstrand här då som är... Jag kan ju säga att jag var projektledare för den här upprustningen, ja, som har gjorts. Vi står ju på en väldigt välkänd plats som har funnits sedan urminnes tider som nu är, ja, eller sedan 40-talet sen i alla 40-talet, fall. Då. Ja. Och det är därför som vi är här idag. Ja. Men vad hände på 40-talet? Ja, man fyllde ut här. Det var liksom... Allt det vi står på, det är utfylld mark. Marken började, jag kan inte säga exakt, det varierar, men typ 80... Kanske 70-80-100 meter längre in. Just det. Någonstans där under 20-30-talet kan jag tänka mig så fyllde man ut här. Och sen så på 30-40-talet, 40-talet så anlade man ett parkstråk här. Som då löper. Och den är del av ett parkstråk, det är viktigt att nämna också, som kallas då för... nu blir det mycket saker här. Vi hade en stadsträdgårdsmästare. Från 41 tror jag det var, och fram till 72, som hette Holger Blom, som var väldigt tongivande. Och fram till 61 så hade han även en parhäst som var arkitekt som hette Erik Lemme. Och som ritade väldigt många olika platser i Stockholm. Och som har blivit kända och som har väldigt höga värden. Och en del av Holger Bloms idé, det var att man skulle skapa ett grönt stråk över Kungsholmen. Och det börjar här. Och så löper det ut till Trondebergsbron. Långt bort här bakom. Precis, via Rålambshovsparken, ja, och Fredhäll ut. Som ett brett grönt stråk över ön. Och det här är då liksom den östra början på det stråket. Jo, man kan ju säga det att vi ser ju att det används ju av väldigt många människor här idag. Ja. Och det har ju använts under alla år och det skrivs mycket om det här. Det har gjort också. Ja. Det är otroligt välanvänt och då man ska komma in på det, ett väldigt högt slitage också. Ja, för att det är därför ni har gjort den här satsningen de senare åren. Ja. Du kan berätta någonting om projektet. Hur kom det igång? Ja, det började, tiden går så fort, men det är nog säkert 5 år sedan nu. Det är någonting sånt, 2014-2015 som vi börjar med det här. Och då är det så att stråket rustades ungefär 10 år tidigare också. Så pass hårt är trycket på det här. Va? Så det var dags att rusta upp det igen för att strandskoningen, alltså stenkanten som håller parkstråket mot vattnet, började erodera. Asfalten var dålig. Vi såg till exempel att det är ganska mycket, alltså alla träd här är ju planterade på 40-talet. Alla? Ja, hela stråket anlades ju då. Va? Mm. Och björkarna då vet jag att de är ungefär 80 år gamla och björkar har en maxlängd på 90-100, så de kan bli äldre va, men där omkring. Så att det var liksom dags att börja föryngra björkbeståndet och se över träden och så vidare. Och det var mycket vegetation, vi började helt enkelt se över det mycket. Då bestämde vi också att vi skulle blicka tillbaka och se hur det såg ut när det var anlagt från början och göra en historisering. Mm. Och försöka återplantera de växter för att mycket, det var också någonting som var väldigt typiskt för den här tiden, det var att man använde inhemska växter, vildrosor och inhemska träd, björk, ask, alm, ek. Så det du menade att ni hade en ambition från första början, här ska vi titta på hur det var, kanske inte nödvändigtvis kopiera exakt, men vad kan vi lära av det som var, vilka är de värden som... Ja, vi ville återskapa, ville vi i den mån vi kunde. Och samtidigt som det var ett väldigt högt slitage så att vi försökte också göra stråket grönare för att det var väldigt
väldigt nedtrampat och då försökte vi liksom hitta platser där man kunde försöka försiktigt styra om folk så att de inte trampar ner gräset och vegetationen. Och, så att vi, och sen så ville vi ta tillbaka ängsmark också. Mm. För det ser man på gamla bilder att det har varit ängsytor med, alltså, ja, som man slår. Det var många sådana saker. Det är en magisk plats och vi kommer ju att förflytta oss lite grann här och visa några olika miljöer. Ja, för jag kan bara säga det också. Mm. Att det här är ju som sagt intressant stråk. Men också en sak man ska veta om att, som vi upptäckte, det är att det är alltså anlagt i olika sektioner. Så det speglar, stråket speglar olika delar av Mälardalsnaturen. Så nu står vi i en björklund här. Och sen lite längre bort så finns det ett stråk med mer oxlar. Nej, vad säger jag? Oxlar, hassel och alm. Och så finns det ask och det finns lönn. Och sen så finns det, det är lugnt, och pilar ut med stranden. Va? Så det är indelat i olika sektioner som speglar olika delar av Mälardalslandskapet. Och det är lite kul. Spännande. Ja. Vi befinner oss alltså på en fantastisk plats, stor plats där det har gjorts väldigt mycket. Och det mesta ligger ju ändå kommunen bakom. Och då undrar man hur funkar det här? Ja, jo, och det är så att vi som jobbar med parkerna då, vi har ju sett att när vi startar upp ett projekt, det beror ju oftast på, som i det här fallet, på att man ser att ja, det finns ett upprustningsbehov, det är slitet och så vidare. Och då, vi jobbar ju mot, vi är en politiskt styrd organisation, så vi jobbar mot en stadsdelsnämnd. Och då föreslår vi allt som oftast att stadsdelsnämnden då ska lägga in det i sin verksamhetsplan. Att man gör en upprustning eller att man startar ett program för en upprustning. Och när vi har då fått det okejat av politikerna, då kan vi sätta igång och arbeta. Och sen så anger vi har också budgetar. Varje stadsdel har en viss summa pengar som fördelas av olika faktorer. En investeringsbudget? Ja, en investeringsbudget. Så finns det även en driftbudget för drift och underhåll av parkerna. Då. Och sen finns det lite olika andra sätt som man kan söka pengar på. Till exempel för stärka biologisk mångfald och så vidare. Vi startade helt enkelt igång ett program då. Vi fick okej att börja med programarbete och då gjorde vi det. Och då börjar man liksom utreda vad som, då har vi tagit hjälp av en konsult också då, Funka, som ni kommer att få höra mer om sen, ni som lyssnar på det här. Och sen så tar man fram ett program och när det är klart, när man har en idé som man, och ofta då så träffar vi även medborgare på något sätt och gör en avstämning och lägger ut det på hemsida och sådär också för att få in synpunkter på det program som vi har gjort och det förslag vi har. Och sen så kanske vi tar, om det är något som är bra så tar vi in det i programmet och sen tar vi upp det då och presenterar det för stadsdelsnämnden, för politikerna och ber om okej från dem då. Och då har vi oftast ett övergripande budget för vad den här upprustningen kommer att kosta också. Och när de är okej att det, då kan vi gå vidare och börja göra ett bygghandlingar för parken. Liksom. Mm. Så långt är ju det här traditionellt som det sker i många kommuner. Ja. Men sen vet ju vi att ni har jobbat lite speciellt och bland annat extra finansiering från klimat. Ja, just det. Det finns en pott då med medel för klimatinvesteringar, klimatrelaterade investeringar då. Och då har vi använt det bland annat för att dels för att stärka den biologiska mångfalden som man, i och med att vi ville göra en återskapande upprustning så tar vi då in mer inhemska växter än vad som fanns innan och då gynnar vi ju de pollinatörer som finns på ett annat sätt. Och sen så var det också att den här strandkanten började erodera för mycket och vi behövde göra, och det är också klimatrelaterat, och vi behövde alltså väder och vindvågor. Och sen så behövde jag även höja marken på några ställen, ut med några sträckor. För att den var så låg så att den spolades över då av vågorna på vinterhalvåret. Spännande!
Ja, nu står vi vid den lilla lekplatsen vid Norrmälarstrand. Mm. Som är ett av de små smyckena här i parken. Ja. Det är lite intressant. Vi har försökt, när vi skulle rusta upp här så tittade vi på de gamla ritningarna. Sen finns det inte, vi vet inte exakt, det finns lite olika varianter, olika skisser på den här platsen som ser lite olika ut. Så vi har valt en av dem som känns som är som mest trolig i att, hur det såg ut här från början. Och försökt då på den här platsen faktiskt återskapa det i väldigt stor utsträckning, åtminstone till form och kanter. Ja. Sen finns ju de här byggda elementen med de här små murarna och den här tipin eller vad man ska säga. Humlehyddan. Mm. Precis. Och de har ju alltid funnits, de har ju funnits här hela tiden och är i ganska gott skick. Däremot så var liksom resten av ytorna i princip mer eller mindre obefintliga. Ja, gången den, söndertrampad. Ja, och de här staketen som vi ser bakom, de var upprustna. De hade, tog ju den ganska precis in, något år innan upprustningen satt igång, för de var så dåliga. Så det som vi har jobbat här är väl egentligen att formmässigt med gångens ganska speciella form då, som knäcker lite, har försökt att förstärka med den här gatstenskanten. Mm. Det var ju inte en sån kant här från början, men det vi insåg var att har man inte den där kanten så försvinner ju liksom den. Det är så mycket folk som går här nu så att den formen kommer försvinna helt. Mm. Och sen har vi liksom lagt de här ytorna eller återskapat dem där de var. Däremot har vi känt oss mer fria liksom inom de här små lekgårdarna som det då heter. Mm. För att från början var det egentligen bara i de där två närmaste här så var det bara en väldigt, väldigt enkel sandlåda i båda. Och det kändes lite torftigt. Och när vi återtog det här då var det några små lekgungdjur. Ja, det var sådana hagsgungdjur typ. Ja. Det vi också gjorde var att vi återskapade från, som man ser på ritningarna, det ser vi inte det riktigt här, men små kalkstens sittytor som också var ganska tydligt formgivna på ritningarna men som inte fanns någon spår av nu. Nej. Sen behöll vi ett tillägg som har kommit betydligt senare än från 40-talet och det är ju den sista tredje rutan eller lilla lekgården med lekskulpturen Tufsen som kom hit. Jag är osäker, men ja, är konstnären osäker. Heter Egon Möller Nilsen i alla fall. Han har gjort lite andra lekskulpturer. Precis, det vi gjorde där var att vi tog tillbaka det lilla staketet så att ändå formmässigt liva med de andra. Ja. Men lät den här ganska speciella skulpturen finnas kvar då. Mm, för den hade en annan yta innan. Den stod i någon liten, det var en kortenstålskant eller någonting ganska sånt. Ganska modern yta. Sen har vi jobbat mycket med vegetationen runt omkring då. Mm. Och gjort såna här mer enkla saker. Vi har satt upp räcke i bakkant och sånt där eftersom det är mycket barn som springer omkring. Som inte ska springa rakt ut i ytan. Men med vegetationen har vi då de här rosorna och planteringarna som ni ser här. De är också återskapade i princip som de var från början. Med samma arter i den utsträckning det har varit bra arter. Mm. Några arter är inte så bra, då har vi ju valt någon annan liknande. Ja. Medans buskagen runt omkring då var ju också väldigt övervuxna här. Mm. Och slyiga. Alltså de har ju tagits ner och vi har satt nya buskar. Ja. Och det är slån mycket av det. Slån, krategus, den typen av vegetation som också var ursprungligen här då. Ja. Och så har vi tagit ner några få björkar och försökt återsätta nya i ungefär samma lägen då som de gamla träden. De gamla träden, Och sen var vi lite friare också, längre bort, det syns inte heller, men vi skapade en liten barkflisyta under de här uppvuxna slånen och hagtornen. Mm. Och satte in några lekskulpturer eller lekdjur i också, så att man kan liksom utvidga det leken lite. Precis, grann. Så generellt har vi försökt liksom ha någon slags att återskapa liksom
grundstrukturerna. För att de också liksom ska få fortsätta leva, man kan bygga vidare på dem, alltså de ursprungliga grundstrukturerna, men då kunna vara lite friare vad gäller liksom innehåll, sånt som man ändå byter ut efter 10 år. Det kan vara liksom möbler, lekredskap. Ja. Så. Så det är väl en generell liksom. Ja. Mm. Och sen har vi gjort de här små vita bågarna som ni kanske ser också, som är ganska, som finns på gamla foton som vi har gjort en återskapande av. Just det. Som en liten med planterings planteringsbågarna, ja. När Fredrik ringde mig, var det 2014 tror jag, och berättade om det här uppdraget, så kändes det ju otroligt spännande. Det här är ju en av de mest kända parkerna här i Stockholm. Och få jobba med det, det kändes väldigt speciellt och väldigt peppande. Ja. Och för mig så var det ju extra speciellt faktiskt, för jag har varit med i 2 upprustningar. När jag kom från landskapsingenjörsutbildningen och började på mitt första företag, så var faktiskt Norr-Mälarstrands upprustningen ett av mina första uppdrag som jag hamnade i. Men då var jag bara medverkande och det var en annan arkitekt som var med, och faktiskt så är det ganska stora skillnader också mellan hur han och vi tänkte då mot hur vi har tänkt nu. Nu har det varit mycket mer kulturhistoriskt fokus. I förra omgången så var det mer att man ville göra nya tillägg och ett helt annat tänk faktiskt. Men nu ska inte vi gå in på just det, men nu blir det mer kultur. Det är väldigt många olika delar som ska samsas i den här parken. Det är ju liksom kulturhistoria, det är funktion, det är ekonomi och förvaltning och tycke och smak. Så det har varit en rolig och spännande resa. Men vi är väldigt nöjda faktiskt ändå. Men ja. Nej, men de stora frågorna var väl, när vi fick uppdraget så var ju, låg ju ändå ganska mycket fokus på att det är sånt, att det var så slitet och att det är svårt att få till ett ganska smalt parkstråk, och det är kanske en av de mest populära platserna i Stockholm, för att det ligger så sydvästvänt och med en lång vattenremsa, så att det är liksom, och ett stort dilemma var ju då att gräsmattor var helt nedtrampade. Ja, det var grus. Ja, det var grus. Det fanns i princip ingen vegetation längs stranden kvar, liksom, förutom i väldigt otillgängliga lägen. Och sen var det ju enormt skuggigt. Det var så överväxt och så mycket träd. Vi började ju titta på handlingarna, och det har ju tillkommit från ursprungsritningar, så har ju nästan dubbelt så många träd planterats här. Ja, det var drygt 100 träd från början, 120 eller någonting sånt. Och när vi började upprustningen så var det 210 typ. Så det var... Och det gör ju också att det är den här skuggan, när det är så, alltså, mycket gräsytor där många sitter, gör också att de blir inte särskilt hållbara. Nej. Så att vi hade, och jag tänker att ert fokus, som jag kommer ihåg då, så var det väl egentligen mest på de sociala aspekterna, att öka liksom slitagetåligheten på parken. Absolut. Och självklart var ju det här en viktig kulturhistorisk park, men det var inte så stort fokus från ert håll på det, uppfattade vi i alla fall. Nej, det kom nog med tiden. Ja. För jag tror att vi dök ner ganska snabbt. Vi pratade om liksom, hur gör man det här till sitt projekt, och jag tror att det är ju både liksom intresse och lite, vi dök ner väldigt snabbt i de kulturhistoriska aspekterna och gjorde ganska omfattande utredningar där, som kanske inte riktigt fanns heller. Nej, för det gjorde det inte. Så de här vårt programmet nu och bilagorna till det är ju väldigt, det är en väldigt bra dokumentation över parkstråket från början och vad som har hänt fram till idag. För vi har ju gjort kartöverlägg och sånt också. Ja. För att se liksom vart fanns de ursprungliga träden planterade, och var har de senare tillkommit och vad har försvunnit etc. Precis, för även om det finns då, jag vet inte, nu kommer jag inte ihåg om det är nästan 200 ritningar över parken, så finns det ju inga exakta ritningar som i alla delar som säger exakt vad som faktiskt planterades. Så att det har ju varit lite ett detektivarbete där man fått jämföra liksom med flera ritningar och sen haft
arborister här som liksom har gjort olika bedömningar av trädbestånd och så. Ja, och precis, och gjort en statuskontroll, en trädinventering. Precis. Ja, och en anledning till att vi ville jobba med Funka också, det var att dels för att de har gjort väldigt fina jobb innan Norrmälarstrand, så har de även personal som gör skötsel, så att de kan liksom göra från ax till vete, om man säger, eller vad man, ax till limpa säger man. Ni inte bara planerar och gör program och bygghandlingar, utan ni kan även ta hand om det som sen är byggt. Ja, men precis, för det är väl, jag är landskapsingenjör i grunden och vad heter det, jag har jobbat jättemycket med förvaltning och anläggning och så innan. Och för mig är ju landskapsarkitektur, när man tittar på den gröna biten, det är ju långt ifrån klart när man har levererat en ritning. Och efter man har jobbat 20 år i branschen så inser man att förvaltningen är så sjukt viktig för att ens visioner och mål ska bli det man har tänkt som landskapsarkitekt. Och det kan, man kan ha, vi har jättemånga bra exempel, men vi har också jättemånga superdåliga exempel där det inte alls blir som man tänker sig. För att under bara de första åren när det är garantiskötsel så sköts parken inte, eller anläggningen inte som man vill, och inte den intensitet som krävs för att det ska bli någonting. Och sen finns det inga pengar för att rätta till det kanske. Så att mitt mål har alltid varit att försöka få vara med så länge som möjligt i projektets hela livslängd. För det ser jag är liksom det mest hållbara för parkerna och det bästa för liksom arkitekturen, och få det man vill. För när man har planterat så är allting så otroligt skört och måste ha den omvårdnad som det behövs. Och sen ändras det ju över tid. Allting ändras över tid. Allting, det levande materialet, det växer och blir stort. Man kan gestalta, man fortsätter att gestalta sen. Mm. När det blir för stort så gallrar man, och när det blir för buskigt så glesar man ur och så. Istället för att bara låta allting vara tills den dagen man tycker att ingenting är som det, ingenting är bra längre, och så bygger man om det. Det är ju väldigt intressant ur ett kulturhistoriskt perspektiv också, för där är ju inte så lätt. Man tänker sig, man jobbar med kulturhistorien i byggnader, så vet man ofta att det här var så man gjorde. Så här byggdes det, och sen, det är ju inget som lever. Än när man ska prata kulturhistoriska och parker, då är det ju liksom, vad ska man gå tillbaka till om man ska gå tillbaka? Är det liksom, när det planterades, då är ju alla träden små, buskarna små, det ger rätt intryck. Det är ju liksom, så kan man inte jobba i parker, utan det måste ju vara liksom en intention man pratar om. Och man måste ha med liksom hela livslängden och diskutera de bitarna och förstå att det vart, alltså, det finns ju ingen status quo förutom kanske någon barockpark liksom, så där man klipper allt minutiöst liksom. Ja. Men annars är det ju ett levande material man jobbar med. Ja. Så att det är inte, det är ett helt annat synsätt måste man ha på och det här hur man jobbar med kulturhistorisk miljö. Sen just det här projektet är faktiskt det är det första uppdrag där vi har fått en fot in i förvaltningen. Det är inte så lätt att komma in, för man måste ha ramavtal och det är massa saker. Och, men här har vi lyckats komma in och har en halv fot inne för att vara med och liksom följa förvaltningen och försöka hjälpa till. För vi har inte skötseln på allt här, utan vi försöker hjälpa till och få det viktigaste att bli. Och sen är det också väldigt speciellt i den här parken, för vi har ju inte gjort om hela parken, eller mycket är ju ursprungligt. Och då har man ett ursprungligt grundmaterial. Man har rotskott, man har rotogräs, man har stubbar som skjuter liksom. Och det är också någonting som man aldrig kan rita in på en ritning. Man kan aldrig få med i en beskrivning exakt hur den stubben ska klippas eller så. Och här i den här stråket så har vi den här stranden som innan var väldigt igenvuxen av massor med sly. Och att få den där balansen och få det att kännas naturligt. Det ska vara lite sly, det får finnas sly, men det ska vara liksom lagom mycket. Och det är inte så lätt att ge till en entreprenör, vilken entreprenör som helst. Ofta så vill de veta så här, okej, ska jag klippa eller ska jag inte klippa?
Det finns inget mitt emellan. Du ska klippa lite upp under de här buskarna, men du får gärna lämna kvar här, för här är lite fina blommor. Men om man har det liksom landskapsarkitektkänslan eller så här rumsligheten, då kan man liksom skapa och göra det under tidens gång. Idag kanske man inte förstår hur unikt det var, alltså den här nya typen av park som Mälarstrand är en del av, faktiskt var. De parker som anlades på, som hade anlats fram till denna tid, var ju väldigt klassiska. Med liksom små tapetplanteringar och gångar som var som mönster. Ja. Man gick på de här små gångarna och satte sig möjligen på en parksoffa. Eller så var gångarna väldigt raka, geometriska. Ja. Och väldigt opraktiska. Ja, precis. Snygga på ett sätt, men väldigt opraktiska. Det här, det här nya parkidealet som kom fram då i och med Holger Blom och som sen i praktiken omsattes av andra personer. Ja. Det var ju unikt, det var världsunikt. Och där man pratade om liksom parken som ett sätt, ett stadsbyggnadselement som skulle öppna upp bebyggelsen. Det skulle liksom, det man pratade om hälsa, rekreation, det har man aldrig gjort tidigare. Nej. Man pratade om att barnen skulle få utrymme, det skulle vara man skulle kunna samlas och umgås. Det var liksom helt unika nya tankar, vilket liksom styrde utformningen på det här. Och gångar och så skulle vara leda någonstans. Det skulle vara, sen har vi pratat lite om det här med att man jobbade med inhemskt material också. Och att man liksom ville försöka återskapa stiliserad natur. Ja. Mälardals natur, både naturlandskap och kulturlandskap. Ja. Men så att det var unikt, men med dagens mått mätt så var det ju ändå väldigt få ytor man fick gå på här då. Ja. Det var en grusgång som gick här, sen var det i princip ängsytor som var fantastiskt vackra att titta på, men man satt inte på dem, det var inte gräsytor att sitta på, det fanns ganska få bänkar. Och hela stranden och strandvegetationen var ju helt grön, man skulle inte gå fram. Det fanns specifika platser då där man kunde sätta sig vid stranden, som byggda element eller som det här lusthuset. Ja. Och där ligger väl ett stort dilemma för oss idag, tänker jag. Ja. Eller var ett stort dilemma. För att vi vill delvis återskapa de här miljöerna. Men dagens tryck där man förväntas kunna gå överallt. Ja. Går ju inte ihop med hur det var utformat från början. Så att då har vi liksom försökt att hitta någon slags mellanting. Där vi har liksom gjort små nedslag. Där vi har faktiskt inhägnat ytor för att liksom kunna ge ett litet titthål till historien typ. Ja. Där man liksom har anlagt äng igen och där vi har anlagt mer ursprunglig vegetation. Där det liksom kan få vara kvar. Och sen har vi släppt andra ytor som blir grusade, som blir gräsmattor och som får vara som de är. Där man också kan, som tål slitaget. Ja. Och liksom där vi har sett att men här går det inte att skapa en grön yta. Nej. Då får det vara grus istället. Ja. Och så försöker vi skapa en så bra grusyta som möjligt. Eller liksom... Ja. Ja. Och det är ju de här... Alltså, conflicts of interest som man pratar om. Liksom, framförallt då att det är sånt högt besökstryck och kulturhistorien här. Här är ju en av de här delarna där vi har försökt att återskapa äng då, där vi har hängnat in. Mm. Och det var ju bara jord här. Jag är jätteglad över den här ytan för att det var en jordkulle innan. Ja. Totalt nedtrampad jordkulle var det. Och sen, det kan man se på den här lilla björken till exempel som bakom sig ser ganska liksom, ja, krympling ut. Ja. Och sen så var det några lönnar som stod här borta också som var, alltså såg ut som skit helt enkelt. Ja, det vill bara vara ärlig. Ja, jättesynd om dem alltså. Döda partier, små, underutvecklade. Ja, det är så hårt trampat. Ja, så hårt trampat och kompakterat runt. För rötterna behöver ha syre. Mm. De behöver ha vatten och de behöver ha syre. Mm. Sen valde vi också här att ta ner några björkar som var i relativt gott skick. Och det här är ju så här svåra frågor. För att liksom kunna få en annan vegetation. Det var så mörkt här att kunna etablera sig som ängen. Men vi återplanterade då också nya björkar i samma lägen. Mm. Men det är ju alltid svåra frågor det här med träd. Ja, det är absolut. För det här var ju ändå väldigt tydlig en björklund som syns väldigt tydligt på många av de här gamla ritningarna. Och man kan ju prata hur mycket som helst om det här med kulturhistoria och hur man ska projektera parker och så. Men man får inte glömma bort det där med driften.
Och jag brukar säga till våra studenter att varje streck på ritningen betyder att någon ska ta hand om det. Mm. Och du jobbar ju med driftsfrågorna. Precis. Och du har ett bredare ansvar än Norr Mälarstrand, eller? Ja, hela Kungsholmen. Oj. Mm. Mm. Min roll heter parkingenjör på Stockholms stad och har Kungsholmens stadsdelsförvaltning som ansvarsområde och har hand om driften då. Mm. Och vi har ju årsentreprenörer som hela året sköter om både sommar och vinter. Mm. Vad gör man som parkingenjör? Då är jag beställare då till entreprenörerna och ska ha kontrollen och se att de gör enligt avtal då. Mm. Sen blir det mycket extra beställningar, det händer ju saker hela tiden i staden. Så att det gäller att hålla koll på det bland annat. Men sen är ju jag med i sådana här projekt också och granskar ritningar, tycker till och är med på övertagande. Vad tycker du om det här då? Jo, just det här funkar bra. Det här är ju en ganska landskapsaktig, så att det är gräsytor, buskar, ganska tydliga ytor och sådär. För vi, i vårt funktionsavtal så är det ju, vi har ju inte några specialbenämningar på saker, utan det är buskar, det är träd, det är gräs och så ska det skötas på ett visst sätt. Funktionsavtal, ja, funktionsavtal. Vad är det för principer? Principen är att funktionen ska upprätthållas och så berättar vi en funktion. Och sen så finns det ju avtal som har olika intervaller eller höjder eller sådär. Vi har några sådana, men funktionen... Så funktionen här, det är kortklippgräs? Ja, det här är funktionen bruksgräs, så att det ska, man ska kunna gå, spela, leka, sola. Och som exempel använda det. Så det är det. Och nu är det ju så att just här och just nu så har vi ju då Funkia företag där vi pratat om som just nu har ett ansvar för delar av skötseln. Precis. Men det är ju mycket mer än så. Hur funkar skötseln? Hur läggs den upp här? Ja, det läggs ju upp enligt det här avtalet. Mm. Och sen i sådana här projekt blir det ju svårt att veta gränserna. Det är någon som har garantiskötseln, som i det här fallet är Funkia, och det är någon som ska ha avtalet. Och då är det ju också svårt för våra entreprenörer, om inte vi är tydliga, det här ska ni sköta, det här sköter Funkia till det här datumet. När de slutar så ska ni ta över. Mm. Och det är de här överlämningarna som också måste fungera alltid. Som är, ja, kan vara knepigt att få, att det funkar alla gånger. Mm. Men som driftsmänniska som du är, hur tycker du att resultatet här är? Formerna, materialen, växterna som... Ja, vad vi får vara med att tycka till om, eller vad jag försöker titta på när vi granskar, det är ju mått. Det ska fram snöröjningsmaskiner kanske, driftpersonalen ska kunna hämta sopor. Det ska vara inte för snäva kanter, man ska kunna vända. Här kommer folk gå, här kommer barn leka. Och liksom, man får titta på olika utmaningar som jag vet alltid kommer. Sen vet man ju inte allt naturligtvis. Så det tittar jag på. Och här, det är inte så jättestora förändringar som har gjorts, men det är ju lite... Det är några så här specialbänkar som finns och lite sånt. Och det är, sånt brukar jag också titta på. För att det får inte vara för mig för platsbyggt, för svårt när det går sönder. Jag måste kunna reparera det, hitta materialet, kunna återskapa. Mm. Annars blir ju alternativet att det plockas bort, kanske. Det är kostnaden där som man... Ja, precis. För att nu går ju, när driften går över på driften, så är det ju min driftbudget som är inte så stor. Mm. Som ska liksom täcka upp de här ytorna. Det är ganska mycket anpassningen då till landskapet och så. Ja. Och det är höjder och det är lutningar och sånt. Och det är inget sånt som du tycker är försvårande? Nej, alltså vi har ju haft lite problem med strandskoningen. Att vågorna var lite större än vad vi hade tänkt på. Och det är liksom sådär karva ut i några papperskorgar som har blivit felplacerade. Cyklister, det är ju många som samsas här på samma och tycker olika saker. En del vill ha mer träd, en del vill ha mindre. En del... Ja, trygghetsfrågor, belysning, alltså det är så väldigt mycket som man måste tänka på. Mm. Och de frågorna kommer ju när det är igång, så de frågorna får ju driften oftast sen. Vi tänker ju också en del här på, vi står ju här och just den här dagen är det ju fantastiskt väder och det är ohyggligt mycket folk av alla slag.
Vi har sett en äldre dam som hoppade i vattnet här borta och simmade. Ja. Och det finns småbarn och det finns allting här. Och då tänker man, hur funkar det? Finns det någon dialog mellan er och allmänheten? Ja, vi har ju en, i staden finns det en synpunktsportal. Mm. Där får vi in många synpunkter. Just i år har det ju varit speciellt, apropå covid-19. Så att, vi har fått in många synpunkter att det har varit för mycket folk i våra parker. Mm. Och att det har varit tajt. Mm. Och här är ju väldigt, ja, det är många människor. Märker även det även när det regnar. För jag tänkte på slitage och förstörelse och sånt där. Ja. Det är mer än vanligt, menar du? Ja, slitage är mer än vanligt. Mm. Inte, just det här området är ju ändå ganska förskonat för skadegörelse. Mm. Det rör sig så många här hela tiden. Mm. Så att, det är liksom alltid någon här. Ja. Det är härligt. Ja. Ja, vi har förstått att det är väldigt många olika aktörer inblandade i arbetet med skötseln av en sån här park. Och hur har det här sett ut från första början? Hur går sånt här arbete till? Precis. Om man börjar från allra första början när vi fick uppdraget så var det 2014. Och vi började och gjorde ett programarbete 2015 som vi levererade i december. Och det, så det var ett väldigt stort jobb som vi har alla de här aspekterna att titta på den här kulturhistoriska utredningen. Och sen efter det så kommer det ju en lång projekteringsprocess som sen avslutas med en upphandling. Och när den var klar då var vi inne i 2017. Så hösten 2017 har jag för mig att det började anläggas. Och eftersom det här är så himla långt stråk och folk måste kunna gå här, för vi har en cykelbana uppe vid vägen, vi har en stor trafikerad väg, vi har en cykelbana. Så alla gångtrafikanter går ju här. Så vi kunde inte stänga av hela parken, för då skulle alla gångtrafikanter och cyklister samsas på samma yta. Och det är helt omöjligt, för det här är liksom en cykelmotorväg in till city. Så den är uppdelad i fem etapper. Hela parken är fem ritningar lång. Så det är fem etapper. Då börjar vi med första etappen längst närmast Kungsholms torg. Och när den blev klar för 2 år sedan. Och då är det ju en entreprenör som sköter den under tiden hela bygget blir klart. För man har sedan en slutbesiktning när hela bygget är klart. Och hela bygget blev klart förra året, då närmast Rålambshovsparken. Och då hade vi en invigning på hösten och en slutbesiktning. Så det är väldigt lång tid. Och nu är ju bygget, kan man säga, efter bygget så har man ju en garantitid. Och den är i det här fallet 2 år, så har vi garantiskötsel. Nu har de gjort i det här fallet att vi bara ansvarar, eller jag pratar inte, nu är det inte vårat företag som har gjort anläggningen, utan vi är bara inhyrd som experter för att hjälpa till med liksom etableringen av planteringsytorna. Annars har stadens egen driftspersonal tagit över parken redan. Så gräsytor, hårdgjorda ytor, lekplatser och allt det sköter redan stadens vanliga årsentreprenör. Medan vi ansvarar för att säkerställa att de nya planteringarna etablerar sig, växer upp, tar sig. Och förhoppningsvis då nästa år när garantiskötseltiden är över är så gott som täckta och har tagit sig. Så det är vårt uppdrag. Och i det här fallet så har det varit också lite svårt. För vi kom in i år. Och då har den vanliga entreprenören skött parken fram till i år. Och förra året så sköttes det inte så jättemycket. Och det kan man se ganska tydligt. I ena änden av parken så är det mycket mer rot och gräs, mycket mer ogräs och mycket mer som inte har tagit sig. Och nu försöker vi liksom vattna. Men det är också det här ekonomi, att det kostar pengar att vattna. Men om man inte vattnar så då är det ju liksom lönlöst att plantera. Men hur tänker de här avvägningarna? Vad man ska prioritera. Ja. Det här är ju inte en fin park.
Så här får det ju vissna. Det får se lite tråkigt ut. Det här är en brukspark. Och då får man ju prioritera, i alla fall i min värld, så prioriterar man så att det överlever så mycket som möjligt. Att det är liksom och det ska överleva och det ska ta sig. Och sen om man inte hinner göra allting liksom så noggrant som man vill, ja, det får man liksom ta då, helt enkelt. Mm. Är det någonting här som ni gärna skulle vilja jobba med som ni inte har möjlighet att jobba med? Ja, alltså jag skulle ju vilja ha en mycket mer, alltså att skräp är liksom prioriterat, att man städar skräp. För hur mycket vi än gör fina planteringar, om det ligger mycket skräp i en park, så förtar det så himla mycket av det övriga intrycket. Och då är det också inte bara så här pappersskräp och burkar och glas och sånt, utan det är även att det blir, förvaltning handlar ju också om att det blir helt plötsligt massor med frömjöl. Det blir massa kvistar, det blir massa löv i omgångar liksom. Och det förfular också. Och det skulle bara, om man gjorde det lite mer, så skulle det ju höja värdet mycket mera. Och lite mer finlir skulle jag vilja göra. Mm. En sista fråga då. Vad skulle det här finliret kosta, så att säga? För jag förstår ju, det är ingen svårighet i praktiken att få till det, utan det är bara en ekonomisk fråga. Har du någon uppfattning om, ja, vad skulle det kosta att få till det där? Men ibland vet jag inte om det bara är en ekonomisk. Det handlar också så himla mycket om kompetens. Och det är väl kanske liksom, trädgårdsmästaryrket är ju inte ett högprioriterat yrke. Och det är också kanske för att vi har en säsong. Alla kan inte leva på en säsongslön. Man måste ha ett annat jobb på vintern. Så vi kanske inte får riktigt de som verkligen skulle vilja jobba det här. För de har inte råd. Så jag tror att också att det blir många personer som inte har tillräckligt mycket kompetens för att göra de där avvägningarna. Och där försöker vi liksom vara med och kanske mera så här stötta och hjälpa och tipsa liksom, i så många liksom, vi säljer in det hos våra kunder som är stan och stadsdelsförvaltningen, att vi kan hjälpa till, vi gör lite syner, tipsar, vi till och med lite handleder andra entreprenörer för att de ska så här tänka lite annorlunda och så. Jag tror att det handlar om prioritering, alltså skötsel handlar ju om prioritering, göra saker i rätt tillfälle. För gör man det vid ett tillfälle så är det jätteenkelt, och väntar man 2 veckor, 3 veckor, en månad, så är det skitmycket jobb. Och då kostar det såklart jättemycket. Ja. Så det är nog både och liksom. Det är klart att man skulle vilja lägga lite till. Men i det långa loppet så tror jag att man skulle tjäna på det. För det är liksom, man ska ju förvalta det för att det ska utvecklas. Inte förvalta det för att det ska bli sämre och att man ska behöva bygga om det om 10 år. Det hade ju varit bättre om man förvaltade det för att det blev bättre om 10 år. Bara gjorde så här mindre grejer. Ja, nu när vi sitter så här skönt på en parkbänk i skuggan i den här fina normala strandsparken, så har vi ju hört väldigt mycket om hur ni har jobbat med det här och hur kommunen har jobbat med det här och hur, i alla fall i mitt tycke, hur liksom genomarbetat ert förslag är och väl, ni har gjort väldigt mycket historisk dokumentation och ni har väldigt goda argument för hur ni gör. Ni har uppdatat upp parken så den blev ljusare, och ändå har ju det här mött ganska mycket kritik från kringboende och det har varit mycket press och sådär. Och då, första frågan är ju, vad är det man har varit upprörd över? För man har ju varit upprörd. Det man har varit absolut mest upprörd över, det är ju att vi har tagit ner ganska många träd. Mm. Och det är väl egentligen inte så konstigt, man kanske till och med ska vara upprörd när man tar ner träd. Alltså träd är så enormt viktiga, och särskilt i stan, i såna här miljöer. Sen har ju vi har ju haft, varenda träd vi har tagit ner har vi ju diskuterat. En del av de träden vi tog ner var ju dåliga. Vi var tvungna att ta ner, de var utdömda. Mm. Och sen har det varit en jättestor fråga kring hur ska vi göra den här, det är de kulturhistoriska frågorna, men också hur parken ska bli mer robust och hålla för alla människor. Mm. Och då ur kulturhistoriskt perspektiv så har vi ju velat att ta ner en del träd för att kunna återskapa en del av de miljöer
som fanns tidigare och som faktiskt kräver mer ljus. Mm. Och som vi har nämnt tidigare också så är det nästan 80 nya träd som har planterats under åren. För att man gjorde så. När man hade träd över så satte man det här. Nu, det här är ju en ganska lång process som vi har hört, att det har ju pågått under flera år. Vilken liksom del av den här processen var det mest upprört? Var det innan ni hade gjort det eller efter ni hade gjort det? Och har det blivit mer positivt nu? Eller? Det blev ju, vi har ju haft samråd i parken där vi har beskrivit förslaget. Det kom ju väldigt lite folk. Det har ju varit ute på nätet jättelänge. Ingen reagerade. Snarare positiva reaktioner med att vi liksom skulle rusta upp. Men det är klart att det är inte så lätt för folk att sätta sig in liksom i alla handlingar. Och det stod ju markerat vad vi skulle ta ner och sådana grejer. Men det var ju när entreprenören började ta ner träd. Och det såg ju ganska brutalt ut. Sen var ju också, det var inte bara träden, det var ju väldigt buskigt och lummigt här. Det är det ju fortfarande. Men ännu mer, och kanske då lite, alltså igenväxt. Men såklart ganska mycket liksom för djurlivet till exempel, om man säger så. Men resonemanget och hela programmet där vi har beskrivit framförallt de kulturhistoriska värdena, eller framförallt ska jag inte säga, de kulturhistoriska värdena och hur vi ska kunna förbättra de sociala värdena i parken och för att den ska hålla är ju godkänt av politikerna. Och de tyckte ju att det var ett bra förslag. Men även från politikerhåll har vi ju fått kritik i efterhand. Vilket var ju lite, och det har väl varit ganska tufft, särskilt då för de som jobbar på stan. Har det där vänt nu kanske, eller? Invigningen och när vår personal har jobbat här så är det ju enormt många som har kommit och sagt att det blir så fint. Ja, vad kul. Ja. Ja, men det är så att jag tror ju liksom att det har ju delvis vänt. Det brukar göra det också när man ser att det kanske inte blev så illa. Liksom. Sen har vi ju också, det var inte bara liksom att vi ville öppna upp, utan vi behövde också föryngra trädbeståndet. Många träd var ju samma ålder här. Det skulle innebära att om kanske 20 år så är det jättemånga som dör. Och det vill man inte heller ha. Då tänker jag så här, det här är väldigt återkommande som du säger, att det är rätt att bli upprörd när man tar ner träd och att folk ofta blir det, så att säga, att det är något symboliskt med det, att det är hemskt att ta ner ett träd. Och vi vet ju den här Sveriges Radio Eken för några år sedan som blev en hel rörelse kring och så. Men då tänker jag att hur förmedlar man då till exempel det här du säger att nästan alla träd var lika gamla och då skulle alla ha fallit ner ungefär samtidigt och man behöver ha lite. Man har väl inte föryngrat så liksom kontinuerligt som man egentligen kanske borde ha gjort. Men det är ju liksom ett demokratiproblem. Hur får vi människor att förstå vad det är vi gör och varför? Alltså har du någon tanke på hur man kan både, för det här dyker ju upp ideligen, det här problemet. Det är inte enda projektet det är så. Nej, precis. Nej, men jag tror att det är nog en kombination av att man kanske tidigare har tagit ner träd lite för lättvindigt. Och skulle jag säga faktiskt. Med tanke nu på de klimatförändringar som är och att man kanske i fler fall kanske träden är viktigare än väldigt, väldigt mycket annat faktiskt. Man gör ju alltid avvägningar. Det är ju olika saker som förstår mot varandra, så det är ju sällan någon tar ner träd bara för att. Liksom. Men sen tror jag att det var kanske lite aningslöst när vi jobbade med Mälarstrand. Att man kanske inte förstod riktigt hur betydelsefull den här parken är för så många. Liksom. Vi skulle ha, processen gick relativt fort, det handlar om det här vi var inne på lite tidigare, att man har, det får inte dra ut för långt på tiden, då kan man förlora pengarna för upprustningen, man har sina årsbudgetar och såna här grejer, så man kanske forcerade lite. Vi får höra Fredriks syn på det ja, också. Ja, precis. Fredrik Ekeroth då. Men man skulle nog, om man tittar i backspegeln så skulle vi ju ha låtit det få ta lite mer tid. Vi skulle ha informerat, om man ser då att det kommer väldigt få på ett samråd. Det är inte det att det inte har gjorts efter. Ja, så måste man kanske inse att okej, det här kommer komma. Ja, och man kan också säga så här att om man vänder på det så är det ju otroligt. Det visar ju hur mycket de här miljöerna verkligen betyder för människor. Och hur viktigt det är att vi inte naggar dem hela tiden. Eller bygger ett hus i eller så som är så vanligt nu med den här förtätningen. Utan det är ju inte att inte folk kommer på samråd. Det finns ett jätteengagemang. Men vi måste liksom
förstå hur viktigt det här är. Och det visar ju normala strand. Nej, men verkligen. Och då vill jag börja lite med också att det är ju kanske bra att folk protesterar. Ja. Det är en sund inställning att man protesterar. Och där var det ju helt enkelt, vi skulle ha informerat betydligt noggrannare och förstått att finns inget intresse så är det inte för att det inte är intressant, det är för att folk inte har förstått det här kommer hända. Och sen skulle man nog behövt gå in liksom väldigt tydligt och förklara i förhand. Och sen, men sen också kanske våga att visa på och stå för, det är möjligt att man kan diskutera enskilda träd, självklart. Och några sparades ju på slutet. Men det var ju först i den, men det var kanske ett eller något som vi hade funderat på att ta bort också. Men det var ju mest i mitten etappen liksom, som vi tog bort träd, där det var så väldigt... Där det är så öppet nu, när vi gick förbi innan. Precis, fast vi har ju tagit bort längs hela, det märker man inte ens här. Nej. Men det var ju på ett ställe där man kände verkligen att det öppnade upp lite, men då blir det ju också skillnad så att säga. Det blir ju det, och det var ju liksom ett val vi gjorde för att mest ur kultur, miljöhänseende. Men jag tror mer information var ännu mer tydlig och förstå att det kan vara svårt att läsa kartor, det kan vara svårt att förstå. Alla är inte landskapsarkitekter och landskapsingenjörer helt enkelt. Nej.